through a market. They just do that. Did they come back? Yeah. Sequence, people. Nej, ingen här. Vi kör hub mest. Alla är ut i fordonet. Bara chauffören kan kappa från fordonet. Så resten hoppar ut. So silent. Ja. Alla pratar svenska, va? Och norsk, så bara pratar svensk. Michigan. B1 på svenska. Ja, jag är svensk. Vad var du vill prata svensk? Men gud, hej Sven. Rayon Zachishan, повторяю, Rayon Zachishan. Kör dit. Via kustvägen, så släpper vi honom. Har vi ingen som ska kappa Norva? Skåda efterpå. Vi kan släppa honom vägen, kör till den här markören först. Ska vi gå hub där inne eller? Är det någon som vet om det går att bygga hub där? Där är BMP. Vi bygger den vid raid. Där. Snygg jävla track.
go-kart, ja. Det är fan man nej. Träd! Enda trädet inom 20 meter, vad fan har du? Ja, in i huset där. Det blir ett. Ja, backa ut. Aj, aj, aj. Droppa 600. Yeah. Fiende Lodger kommer utanför här. Ja, stäng om motorn. Motor av. Sådär ja. Ja. Ja, bara 600 byggt totalt. Ta upp resten. Lämna 800 ammo. 800 ammo. Sju kroppar. Cesar, spring ner till kappen Norva High. Inte du nog. Nej, jag var bara kolla hur bra det här blev. Jag kommer gå på jakt efter Bradley, den är i närhet. Bradley kommer på vägen här, syd. Bradley på Bravo Marker, kommer till korsningen nu. Tracklist kan jag airstrike. Bradley på Bravo Marker. Kör in bilen lite. Vänta tills han åker iväg då. Kunna få en medic till mig. Ligger ner efter vägen. Ja, CSA till dock. Vad fan, inte CSA. Medic. Det är du här. Loken, du ska hänga med rektor Hector. Ja. Bertil, stanna här vi med. Lilla pojkar. Tackar. Jag tar ditt lag och kollar upp i Old Barracks om det finns någon hub. Taget. Vad vill du att jag gör? Ska vi fortfarande till apartments eller ska vi... Ni kan återvända till hub. Återvända. Kör typ, nordväst. APC. APC på Bravo. Ja, fientlig striker här. På. Kroken. Skjuta så jävla däck. Brinner. Bravo, följ med mig. APC:n står på andra sidan krönet här, nordöst, ja. Eller nordväst om man ska. Kroken kan jag gå. Vi har inga vapen för att ta ut den.
Du hör det här med. Markera. Där står han. Han brinner bra mycket igen. Hindra. Han har smält. Han är utslagen. Vi går in och plockar infanteri. Är det infanteri där som dismount eller? Japp, infanteri, men det är nog bara 2-3 stycken. Verkar som crew. Cesar upp till nymarken. Kåket, Cesar rör sig. Jag får upp dig. Tackar. Klart. Bravo fortsätter upp till Moon Marker. Jag ser fiende northwest om mig. Charlie fram. Vet bara för din information, Trixies mic fungerar inte i spelet. Jag kan lära information om du vill. Ja, okej, okej. Inte otrevlig, det är det som är grejen. Fiende här. Ja, det är ju problemet, inte på grund av det. En fi där, så att han kommer från höger där. Fi. Ut några markeringar på skärmen. Jag kan spara på mappen. Nej, jag fick han. Vi har kontakt, vi är bravo. Ni har sänkt fobber uppe. Där uppe. Nej, jag har vi har inte bekräftat den. Var tror du att den? Nordväst om mig. Jag kommer backa lite. Ja, fientlig Logi. Små döds. Logi på Bravo. Akta, det är en closer. Tack. Jag har precis på min position här. Hub på Bravo Marker. Ready here. Yep. Take this. Stop thinking they had the radio. Medic, plocka upp morskan. Den är under häskon här. You're already blocking the hab. Stop thinking it. Alternativ där. Take this häskon here. Sorry, my bad. Left. Brother here, follow me. Vem följer vi efter nu?
guys, just spit out the ja. Men jag hör ju en radius, jag är inte dålig på det. Ska du få skaffa ett nytt headset? Du är ett text som ligger där framme. Ja, får jag göra det. Jag fattar inte jag. Det är fan extra pris just nu, typ. Vi gräver ner fiende fob nu. Radion borta. Bra avtryck mot Textile Factory. Ja. Ni tog happen, va? Ja, jag mandar den nere. Ja, när jag slutar perva på den här dataskärmen så kommer jag göra det. Vet, var ligger du? Är du inne i huset? Inne i huset högst upp. I huset högst upp, jag kom. Tror det andra uppgången. Kom in här. Och snarare på AT-modus, tränger du mer? Fan, jag vet inte om det sker mig själv, helvete. Fäst den back till... Dispatch är en gubbe och möter mig där, vi ska bygga här. Montat. På din markör. Han är ner. En till. Jävel. Ah, shit. Jag klickar på fel. Jag måste springa uppåt. Jag hör folk. Han fick 3G eller ansikte. Ja, det är som emellan oss alltså. Jag tyckte jag hörde folk som gick här inne, jag är inte säker. Ja, jag blev ut runt i fan. Jag fick en snubbe. Nice. Harry, vad heter det? Vad heter det? Har du det heter något. Nice. Fuck you! Rally på det. Smart skick. Ja, vad är det man ger skydda på mig? Ja, vi attackerar factories nu samt jävla. Försök jobba i förväg. Har du folk söder om dig? Öster. Norr för fuck sake! Vi beskjuter mig, jag går ut. Så ryck, täck mig här, sydöst. Ja du, de kommer fan norr från. Ja, medic ner. De är i huset norr. Jag täcker dörren, täck du höger. Jag tror jag också, jag tror att det är en fob. Täck mig med det så fixar jag de här gubbarna nu. Vänta, ska jag kolla? Nej, jag har fyra par, så jag tar... Tackar, jag är full. Okej, okej. CSR. Repetera CSR. Ta er. Korsa. CSR kors. Vi tar oss in på det. Medic. Vem fan är medic? Jag är medic här. Ja, jag måste spara mina bandage. Du får läsa det. Ja, yes. Tack. Leva hans ryck. Ja, jag blev skjuten från väst. Kaj, är det en sydväst där runt hörnet? Fan, så det ser ut tog. Taget. Repetera. En fiende runt hörnet där du var tittat nyss. Den där killen. Ah, han gick i fel jävla neighborhood alltså. Väst, från kör. För helvete. Tack, medic. Plocka upp igen. Ja, jag är med. Oh. Nej, jag bara ligger ner helt still. Och så får jag kul. Det är bara så jag inte rätt gud. Vad är det här då? Bandaging. Vet du om vi kan hoppa? Asså, alltså, för fan. De är i huset här åt öster. Fan, vad jag är inte öster. Väst. Fan, var är det någonstans då? Nej, gör inte det. Sir, här, jag tar det, Jag har inga bandage kvar. Jag kommer inte in. Ja, men följ mig, jag har fan full mammo.
Hej, få upp mig. Är du samma? Jag har fan, jag har det. Det sista jag lägger ut ammo direkt inne i byggnaden. Ja. Jag lovar att jag kommer dö så fort jag spawnar. Förmodligen. Ah! Dö inte. Flytta på dig! Tog jag bara när jag här, ammo. Fan här. Jävlar, det är en kille här. Kan någon spana på vad hubben över är det buggen? Jag kan spana. Ja. Spana om 28 på hub. Vilken hub hade du problem med? Norr eller nordöst? Norra E3. Fyta. Provar E3 om 15. Nej, jag kan inte heller spana på några fobben. Verkar ju tokigt. Samma här, kan ingen spana några här? Nej. Flytta på det, Fred. Jag föreslår att CC går lite söderut här och sen så tar vi oss den vägen in. Ta lodgen här norr och kör den till Narva Height. Begär inte. Fiender i det huset som är markerat. Laddar. Vad gör ni där nere, Hector? Försöker ta oss runt. Ja, runt igenom det fiendehubben. Det var ju verkligen så. Ursäkta, fel, en taktisk felbedömning. Ja, du. Ja, det är det. Men om du fixar en fob som går att spana på där uppe så blir det nog bra. Ja, men jag fixar en rallypump. Tack. Korken försöker ta dig upp till typ squad leader. Så gott det går då.
Reaktor direkt väst. Väst, väst, copy, copy. If you got nades, throw them over the wall. I don't have nades. Bandaging this guy. Ja. Jo. Gött. Habnor är pusha. Ta. Ligger lite dåligt till där eller? Ja, vänta, jag får nog upp det snart. Det var en MG som låg på hörnet sydväst som plockade mig. Ligger han kvar då är det riktigt dåligt. Okej, okay, we spread out. Vi är förutspridare. Jag kan inte se någon MG. Det var som bombarder, we'll move. Jag har uppfattat, jag tänker på hur. Skott samlas på. Jag smokar, vänta. Ska vi retirera eller ska vi hålla här? Ska retirera och vi gropa. Gå till markör. Uppfattat, retirera. Jag får upp dig nu. Ja. Vi går tillbaks till momarka allihopa. Ja, då pushar vi tillbaks till skåpbil. Jag kan dra åt helvete. Newmark, då går vi dit och vi gruppar allihop. Han är död. Framrycker mig. Shit, nej, jag korsade. Jag är inte skyddsyn. Rök, rök, rök. Rally, rally, rally. Inte dig. Vi fortsätter på andra sidan kåken. Han flyttar på sig, vi fortsätter. Han är på huvudvägen. Han backar, han är på huvudvägen. Huvudled. Lite grann när jag sprang upp. Så lycka till.
tech. Samtliga. Trix i kors. In i kapp. Jag får ingen markering på kappen, men det är väl här. Pinnar utanför syd. På en lodgy. Vi är ett fientlig lodgy. Gå inte ut i vägen och plocka mig eller Godspeed. Several Americans to the southeast. South okay. Southeast guy. So free of south. Sydöst. Copy southeast. Kjell, gör mer mail knappt för. Really? Yes. You see this bitch? Ayo. Okay, so we're resorting to team killing now. Alt I kurs då. Dr. Kaplan. Medic.
kom till mig, Tocke. Ja, jag ska bara banna. Ah, jag blödde. Jag vet inte vad fan 7-1v1 jävla vagnen med BMP och han. Alltså vi bara närstrid och jag skjuter lite folk ifrån deras fob, men det är ingen som pushar. Stampo, bravo, marker. Det är en stamp, bravo. Ja, jag bombar. Snyggt jobbat samtidigt. Good work, enkelt. Jag tog er. Exakt, ska